Hallå. Nej, jag vet inte. Det är som att spela för detta var period och hon har spelat lag så kallar de räkna till år och heller. Det heter det kallar man det Death and Rope. Det är mycket med tryck inte döda trycken. Okej. Like a fucking bitch. Try to keep up with young shit. Stop crying and kill and drink. Goddamn fucking huge dick. Fucking huge dick. Just give me like a fucking bitch. Try to keep up with chocolate shit. Stop playing with killer drink.